Ja, det var morgonens första lilla traktorväg det där. Ute på grusväg igen. Så får vi se när det blir. Jaha, här fick vi en liten bompassage längs TST Blåkalmar. Men, det är en öppning här bredvid. Så ska det gå bra. Så direkt ut på en asfaltväg efter att ha slingrat oss på en traktorväg. Ja, här har vi druckit kaffe och under kaffestunden när man ska kliva på hojen igen, då upptäcker man det här lilla hålet i baggen, och det kom när jag passerade bommen. Det var ju någonting som högg tag lite grann där, kände jag, och jag tittade bakåt och jag hade tappat något. Ja, det är söndag 5 juni vid Töretorpets camping. Vi vaknar här på morgon, solen är på väg upp. Där borta. Och sjön ligger alldeles spegelblank. Det är tidigt på morgon. Ingen, stort sett mer än jag och Mats, är vakna på campingen. Klockan är 27 och jag kommer på fötter och duschat. Ska jag frukost snart. Lite fåglar sjunger. Och där uppe har vi vår lilla kamp. Ja, då kom vi in på som en traktorväg. Det syns knappast. Här var det knöligt.